Hejsan. Varmt välkomna hit. Mitt namn är Martin Smedjeback. Och jag ser väldigt mycket fram emot att prata med er om strategi kring djurrättsarbete. Tack till Oslo Vegetarfestival som har bjudit in mig. Väldigt kul att vara tillbaka här igen. Jag kommer att prata lite kring de här frågorna, men jag hoppas också att höra från er vad ni har att säga. Och jag kommer att ha lite frågor här och var under föredragets gång. Och i mån av tid så kan vi prata lite efter föredragets slut. Jag ber om ursäkt att jag inte pratar norska. Jag hoppas att ni förstår min svenska. Ni får säga till om ni inte gör det. Jag ska försöka prata långsamt också. Just det, innan jag glömmer det ska jag skicka runt en lista. Om man önskar att få det här föredraget skicka till sig i form av text så får man gärna skriva upp namn och e-postadress så mejlar jag ut det. Vill du skicka så kan det gå så. Tack! Någonting om vem jag är. Jag har framförallt varit engagerad i fredsfrågan. Jag har varit ungefär i 15 år. Och jag har varit vegan i 9 år, men det är inte förrän de senare åren som jag har blivit engagerad i djurrättsrörelsen. Och nu under det här året, 2015, så har jag ett projekt som heter Ett år för djuren. Och det går ut på att jag jobbar med djurrätt heltid. Jag har ingen anställning, men det är möjligt eftersom att människor har bidragit med sina pengar så att jag slipper ha någon annan anställning utan kan jobba med det här under hela året. När jag började mitt år så funderade jag kring vad ska jag göra för någonting? Vad är egentligen effektivt för djuren? Jag vill ju att djur ska kunna leva utan lidande och inte behöva dödas. Så jag läste lite böcker och lyssnade på lite poddar och kollade på bloggar och liknande. Och jag hittade några saker och det skulle jag vilja dela med er idag. Jag har inte blivit någon expert på ämnet kan jag säga. Och många av er här har säkert många kloka tankar. Så det tänker jag, mitt föredrag kan vara en öppning för ett samtal. Det är min förhoppning. Och jag läste 3 böcker som jag har tagit en hel del av till det här föredraget. Och en är Veganomics av Nick Cooney. En annan är The Accidental Activist av Matt Ball. De har en ganska lik inriktning. De vill minska lidandet för djuren här och nu. Det är deras stora fokus. En tredje bok heter Framing Farming av Carrie P. Freeman. Hon är kommunikationsprofessor. Hennes inriktning är inte så mycket att minska lidandet, utan hon säger att vi måste fokusera mer på djuret. Vi måste fokusera mer på ideologin och att allt djurutnyttjande ska upphöra. En penna? Ja, det kanske vi kan fixa här. Yes. Och det finns ju många frågor man kan ställa sig kring djuret. Och jag har mejslat fram 7 stycken frågor som jag tror kan ha stor betydelse för vårt arbete för djuren. Och de här tänkte jag att vi skulle prata om resten av föredraget. Och de är: vilka djur ska vi prioritera? Vilka människor ska vi påverka? Djurskyddsreformer eller abolitionism? Djur, miljö eller hälsa? Vilken typ av budskap skapar ett djurvänligt samhälle? Hur får vi fler att bli vegetarianer och veganer? Och sist, hur kan du göra störst skillnad för djuren? Och nummer 1 då, vilka djur ska vi prioritera? Det finns vissa som säger, som Carrie P. Freeman som skrev den boken Framing Farming, som säger att vi borde inte välja ut vissa djurarter. För risken med det är att människor får uppfattningen att vissa djur är mer värda än andra. Då kanske folk slutar att utnyttja en djurart men bara fortsätter att utnyttja andra djurarter.
ändå, även om det finns poäng med det, så lutar jag åt att det finns skäl till att prioritera vissa djurarter framför andra. Och orsaken till det är att lidandet är så mycket större för vissa djurarter än andra. Och jag tänkte vi skulle börja med att fråga oss denna frågan. Vilken typ av djur är det som dödas i flest antal i Sverige? Jag ber om ursäkt att jag inte har tittat upp siffrorna för Norge. Men jag tror att det är ganska likt i våra båda länder. Så jag vill fråga er, vilken djurart är det som dödas i flest antal? Vad tror ni? Eller det kanske ni vet. Kyckling, hör jag. Vad säger du? Fisken, säger du. Finns det andra gissningar? Fiskar är rätt. De dödas varje år 19 000 miljoner, alltså 19 miljarder fiskar. Bara till konsumtion i Sverige per år. Varför är det så många? Ja, 75% av dem går till foder till andra djur. Så det är en av orsakerna att det är så många. Och ni sa kycklingar också. Och det är riktigt att det är ett väldigt stort antal av kycklingar som dödas. 83 miljoner kycklingar per år i Sverige. Sen kommer grisar, 2,5 miljoner. Och kor och tjurar, 0,4 eller 400 000 per år. Ni ser, det är väldigt stor skillnad på antal här, särskilt mellan fiskar och andra djurarter. Men även om man jämför antalet kycklingar med grisar och kor och tjurar. Låt oss göra ett tankeexperiment. Låt oss säga att en person bara äter nötkött, kött från kor. Och en annan person bara äter kycklingkött. Låt oss säga också att den här koätaren äter så mycket kött så att han uppkommit till att äta kött motsvarande en hel ko, en hel individ. Hur många kycklingar ska kycklingätaren ha ätit för att uppnå samma mängd kött? Vad tror ni? Hur många individer av kycklingar? På ett ungefär. 400, sa du? Ja, det är så mycket som ungefär 1000. Det beror på hur mycket de väger. En ko kan väga upp till 1700 kilo. En kyckling 1-2 kilo. Så det blir ungefär 1000. Det är ingen liten skillnad. Det är 1000 gånger mer lidande naturligtvis än om man äter kyckling motsvarande en ko. Antal är inte det enda som spelar roll. Det spelar också roll hur mycket djuren lider i djurindustrin. Så hur ser lidandet ut? Vad säger ni? Vilka djurarter lider mest i den skandinaviska djurindustrin? Är det någon som har någon gissning kring det? Eller kanske ni vet. Vad tror du? Kylling? Mm. Fler gissningar? Gris, tror du? Mm. Va? Fisk? Det är faktiskt kycklingar och även höns då, som är likvärdiga i sin förhållande. Och odlad fisk. När jag visste att kycklingar hade det riktigt dåligt. Men det här med fisk och att så stor del är odlad. I Sverige är det halva fiskebeståndet är odlat. Naturligtvis om de är det fria så har de bättre tills de dödas. Men i fiskodlingar är det oerhört mycket lidande. Ungefär lika mycket som kycklingar och höns. Och ni nämnde grisar också. Och de kom på andra plats när det gäller lidande. Och kor och tjurar har det minst dåligt. Det betyder ju inte att korna har det bra. Men det betyder bara det att de har inte lika illa som grisar och kycklingar och fisk. Ja, vad tänker du? Ja, bra fråga. Det är inte jag som har kommit fram till de här siffrorna, utan jag har tagit dem från studier då, från böcker till exempel från Veganomics som samlar studier kring de här frågorna. Och de tar i sin tur de som är experter på djur, och det är naturligtvis en svår fråga hur att uppskatta djurs lidande. Men de som är experter på djurs beteende kan ändå göra en uppskattning som gör att vi kan vara relativt säkra på vad som är mest lidande.
Men du har rätt, vi kan inte vara 100% säkra, kan vi inte vara. Men till ganska hög grad, tror jag. Så vilken slutsats kan vi dra av det här då? Ja, jag tänker att eftersom fiskar och kycklingar och höns både är stora antal som vi konsumerar och lider väldigt mycket, så skulle det kanske kunna vara bra att vi prioriterar i vårt budskap att om man ska sluta äta kött, så börja med kycklingar och fisk, i alla fall odlad fisk, eftersom då kan du minska lidandet mest. Om vi tar bort äggkonsumtion, konsumtion av kycklingar och fisk, så kan vi minska lidandet med 95% i förhållande till om vi bara skulle fortsätta äta allt kött. Fråga nummer två då. Vilka människor ska vi påverka? Vilka är mest? Finns det några grupper i vårt samhälle som är mest mottagliga för djurrättsbudskapet? Vad tror du? Unga. Jättebra. Någon mer grupp? Någon mer grupp av människor eller kategori av människor? Ja. Kvinnor. Helt rätt. Det är unga och det är kvinnor. Det är de två tydligaste grupperna som forskningen säger. De är mest mottagliga för djurrättsbudskapet. Låt oss börja med unga. Låt säga under 30 kanske. Det visar sig att de är 2 eller 3 gånger mer mottagliga för djurrättsbudskap och bli vegetarianer. Unga har också fördelen att ibland är de koncentrerade på vissa ställen, som till exempel högskolor och konserter, är det ofta många unga. Det är lättare att nå dem än kanske andra grupper. En annan fördel med unga är ju att de har fler år i livet att leva. Så de, om vi får med dem djurrättsrörelsen eller i alla fall minska köttkonsumtion, så kan detta behållas under hela deras liv, vilket är ganska lång tid för dem. Och sen har vi kvinnor också. Kvinnor är 2 till 3 gånger mer sannolikt att de är vegetarianer än för män. Dock när det gäller veganer så är det faktiskt ungefär samma antal män som kvinnor. Det visar sig också att kvinnor är mycket bättre på att inspirera andra att äta vegetariskt. Så det verkar smart för oss att i huvudsak koncentrera oss med djurrättsbudskapet, i första hand i alla fall till kvinnor. Vi män, vi har ju det här nackdelen att det ses som en macho, eller det ses liksom som maskulint att äta kött. Män är ibland rädda för att om de inte äter kött, att de äter mer vegetariskt, att de ska bli sedda som mindre maskulina, mindre som män då. Och det visar sig också i forskning att mer jämställda samhällen, där är den här rädslan inte lika stor, och därför kan också män bli vegetarianer och veganer i större utsträckning. Så det betyder att en kamp för jämställdhet är också en kamp för ett mer djurvänligt samhälle, vilket är skäl till att både jobba för jämställdhet och djurrätt. Ja, den här frågan då är med djurskyddsreformer eller abolitionism. Frågan är, vi är ju överens i djurrättsrörelsen att det inte ska förekomma något utnyttjande alls av djur. Alla djur ska kunna ha sina rättigheter till liv och frihet. Men det finns olika tankar kring om vi ska nå det här målet med stegvisa djurskyddsreformer. Till exempel att verka för att vi ska ha frigående höns istället för höns i burar. Sen finns det andra som tycker att när vi ska jobba för abolitionism, vi ska jobba för att stoppa allt utnyttjande här och nu. Det är det vi ska satsa på. Och bara det, inga djurskyddsreformer. Inte göra det bättre i förtrycket. Detta tycker jag är den svåraste frågan av alla faktiskt inom hela djurrättsrörelsen. Och det finns tunga djurrättsteoretiker eller tänkare som tycker väldigt olika kring den här frågan. Jag skulle försöka illustrera ett samtal. Hur skulle ett samtal kunna se ut mellan en reformist och en abolitionist? Kanske någonting sånt här. Om det är två som står här mot varandra, låtsas vi. Abolitionism, nu ska vi se, jag måste nu kolla lite mina anteckningar.
Abolitionisten då, han kanske säger, ni reformister, ni tror att ni kan förbättra för djuren, men det är bara marginella förändringar. Ni kommer ju inte åt själva huvudproblemet, att djur ses som ägodelar. Vi måste få folk att se djur som individer och inte som maskiner. Och reformisten kanske säger, får jag fråga dig en sak? Om du var fängslad och torterades dag efter dag, vem skulle du vilja ha som din allierade? En som säger frihet eller ingenting alls? Eller någon som säger, ja, jag ska kämpa för din frihet, men jag kommer också försöka att förbättra möjligheterna för att minska lidandet för dig när du sitter där. Djuren lider nu och vi måste hjälpa dem nu, inte vänta tills någon framtida datum. Abolitionisten säger, fattar ni inte att ni spelar djurindustrin i händerna? Ni ger ju djurindustrin en mer aptitlig produkt. Djurindustrin kan säga, ja, men vi har gått djurrättsrörelsen till mötes. Vi har ju gjort det bättre för djuren. Då kan vissa säga att, ja, men varför ska jag bli vegan? Det är inte lönt. De har ju fått det bättre. Reformisten säger, ja, men vi måste ju hjälpa djuren här och nu. Vi kan inte prata om de här abstrakta frågorna kring djurens rättigheter. Det är lidandet mot djuren som vi måste göra någonting åt. Annars kommer ingenting att hända. Ja, ungefär så kanske ett samtal kan se ut. På YouTube finns det ibland, ni kan hitta debatter i den här frågan. Eftersom det här är en svår och intressant fråga tycker jag, så skulle jag be er att kanske som ni sitter prata lite kring det här. Vad tycker ni? Ska vi i djurrättsrörelsen satsa på djurskyddsreformer? Eller är det bättre att satsa på abolitionism, totalt utnyttjande? Vill ni gå tillsammans några och prata lite, antingen 2-2 eller 3-3 som ni sitter? Vänd er gärna om så ni hittar någon. Tack, jag hoppas ni hade ett bra samtal. Jag tänkte gå vidare nu, men vi kan återkomma om ni hade några tankar ni vill dela kanske på slutet. Fråga nummer 4, djur, miljö eller hälsa. Det handlar om vilka argument ska vi lyfta när vi vill försöka göra det bättre för djuren. Det finns ju många goda skäl, som ni säkert vet, att sluta eller minska på köttkonsumtionen. Det är bättre för djuren naturligtvis, det är bättre för miljön och det är bättre för hälsan. Men vilka argument är bäst för djuren? När jag har tittat på djurrättsorganisationer och vad de har för argument, så är det alltid det primära argumentet omsorgen om djuren. Att vi ska minska lidandet för djuren. Men vissa har också hälso- och miljö. Och är det bra då för djuren? Det visar sig att det inte är helt utan risker att även ta med hälso- och miljöskäl. Och det är för att många som tänker på miljön och hälsan skär ner i första hand på nötkött, köttet från kor. Och det finns skäl till det eftersom koköttet är sämre för hälsan och miljön mer än många andra typer av kött. Men som vi har sett så är detta ett problem för djuren, i alla fall om de då äter mer kyckling och fisk, och de ersätter nötköttet med kyckling och fisk. För det kommer bli mer lidande eftersom de är mindre och lider i högre omfattning. Så det är en svår balansgång där. Vissa säger att vi ska bara fokusera på djurets argumentet. För det är ju det enda som förändrar vår syn på djuren. Miljö- och hälsoargumentet förändrar ju inte hur vi ser på djur, om de är ägodelar eller om vi kan utnyttja dem. Andra menar att det spelar inte så mycket roll varför man blir vegetarian eller vegan, och att många, när de väl har blivit det, ändrar sin motivation till att förbli vegetarian eller vegan. De lägger ofta till motiv. Till exempel så kan de nu säga, ja, men jag tycker synd om djuren.
Och det är vanligt inom psykologin att vi antar ett beteende och sen så motiverar vi det på olika sätt. Till exempel kan man säga, ja, jag tycker det är dåligt att äta kött. För det kan man göra nu och inte känna sig som en dålig person. Ofta är det en blockering hos när vi äter kött. För vi vill inte se oss som dåliga personer. Men om de har gjort det nu av hälsoskäl så kan de säga det. Ja, fråga nummer 5 då. Vilka typ av budskap skapar ett djurvänligt samhälle? Colleen Patrick O'Drow, det är en amerikansk författare, kock och bloggerska. Hon vill hellre prata om medkänsla än djuret. Hon upplever att medkänsla med djur och djur som lider, det har människor redan. Det är lätt att prata om det. Medan om man börjar ett samtal om djuret så kan det ganska snabbt leda till filosofiskt svåra frågor. Som till exempel, var kommer de här rättigheterna från? Vem har egentligen gett oss de rättigheterna eller djuren de rättigheterna? Och hon upplever att djurets diskussioner skapar ibland mer frågor än engagemang. Så har vi Carrie P. Freeman som menar att om vi verkligen ska uppnå ett samhälle utan djurutnyttjande så ska vi snarare prata om rättvisa istället för medkänsla. Hur skulle ett sådant budskap kunna se ut? Ja, kanske det här fallet med kon, kanske det ser ut så här. Hur många barn har stulits från henne? I ett samhälle utan djurförtryck så kommer vi inte äta djur. Vi kommer inte se djur som mat. Och då kan ett budskap se ut så här. I'm not a nugget. Jag är alltså inte en munsbit. Och detta är ju från en djurrättsorganisation. McCruelty står det. I Sverige har djurens rätt det här budskapet. Djur är inte mat på sina pins. Jag vet, är det Noah som har icke mat på sina tröjor också? Liknande. Så kommer vi fram till fråga nummer 6. Hur får vi fler att bli vegetarianer och veganer? Vi kan börja med att prata kring vad vi inte ska göra. Forskningen visar väldigt tydligt att fördömande är faktiskt det sämsta sättet att agera på om vi vill verka för djurens rättigheter. När köttätare känner att de blir dömda av en vegetarian eller vegan så blir de mer positiva till kött och mindre positiva till det vegetariska, visar forskning. Och budskap av dömande karaktär kan vara till exempel: ni köttätare är mördare. Meat is murder har vi hört och sett kanske. Tänkte vi skulle titta på ett litet filmklipp. Ska vi se om vi har ljudet med oss också. Hoppas det. Didn't you know? Todd's vegan. Vegan. It's not really that big of a deal. No kidding. Anyone can be vegan. Ovo-lacto-vegetarian, maybe. Ovo what? I partake not in the meat, nor the breast milk, nor the ovum of any creature with a face. Short answer, being vegan just makes you better than most people. Bingo. Thanks, Tool. You just drank half and half, baby. Freeze! Vegan police! Vegan police! Todd Ingram, you're under arrest for veganity violation. Code number 827. Five and a half and half. It's Bullor. No vegan diet, no vegan powers. But it's only my first offense, so don't I get 3 strikes? I mean, take it. 12:27 a.m. on February 1st. You knowingly ingested gelato. Gelato isn't vegan. It's milk and eggs, bitch. On April 4th, 7:30 p.m., you partook of a plate of chicken parmesan. Chicken isn't vegan? De-vegan eggs, Ray. Hit him. Ja, det här
var ett fint klipp från filmen Scott Pilgrim vs. The World. Då är frågan, är det så här världen uppfattar veganer? Som om man äter tre gånger i sitt liv någonting som inte är helt veganskt, då är det liksom kört. Om det är den uppfattningen som florerar i världen, då tror jag djurrättsrörelsen har ett problem. Colleen Patrick O'Drow, som vi mötte tidigare, hon använder begreppet joyful vegan, glad vegan. Och jag tror själv att det här budskapet, att man är glad vegan, man uppskattar ett engagerat och empatiskt liv, att det kan vara mer attraktivt för folk än det här veganpoliskonceptet. Kommer vi till fråga nummer 7. Hur kan du göra störst skillnad för djuren? Kanske den allra viktigaste frågan att ta upp, tror jag. Och man kan enkelt säga att det finns tre sätt man kan verka för djuret. Man kan bli vegan eller vegetarian. Och det är i sig ett kraftfullt ställningstagande för djuren. Man tar avstånd som vegan från våldet som används mot djuren. Man är också en påminnelse till djur att det går att ha ett annat förhållningssätt än djur, att se djur som mat. Och man bevisar också att som vegan att det är möjligt att leva utan att förtrycka djur. Nummer 2, man kan väl vara en aktiv djurrättsförespråkare, och det finns naturligtvis otaliga sätt man kan vara det på. Man kan ta upp djurens situation i samtal med människor. Man kan ha t-shirts med djurets budskap, och kanske allra viktigast, vara aktiv i någon slags djurrättsförening eller nätverk. Och nummer 3, man kan bidra med pengar till djuret. Vi pratade tidigare om att djurrättsrörelsen inte har så där enorma resurser. Men vi som har råd kan ju hjälpa till att bidra till att det faktiskt blir större, de här resurserna. Till exempel kan de här pengarna användas till att trycka upp djurrättsmaterial som potentiellt kan öka antalet veganer exponentiellt om det når tillräckligt många. Jag upplever i djurrättsrörelsen att vi pratar väldigt mycket om nummer 1, att vikten av att fler ska bli vegetarianer och veganer. Men vi pratar betydligt mindre om nummer 2 och 3. Vikten av att lägga tid och engagemang i djurrättsfrågan och att bidra, att vi kan bidra med våra pengar till djurrättsorganisationen. Och är inte djurrättsfrågan viktigare än att vi bara ska koncentrera oss på vad vi stoppar i munnen och vad vi har på kroppen? Jag tror det. Men det är ju så att normerna i vårt samhälle gör det svårt för oss att prioritera djurets engagemang. Det finns starka normer, och jag tror att Sverige och Norge är ganska lika. Väldigt högt prioriterat att man ska ha ett heltidsarbete eller heltidsstudier. Man ska helst ha en familj och många vänner att umgås med. Man ska åka på massa semestrar hit och dit. Man ska köpa prylar som man sen ska underhålla. Och om man köper många av de här normerna så är det väldigt svårt att ha tid och ork att lägga på djurets engagemang eller annat viktigt ideellt arbete. Men det är faktiskt vissa som går ifrån de här normerna och säger nej, det finns viktigare saker i livet än att bara jobba hela tiden och konsumera. Vissa går ner från en heltid till jobba 70, 80 eller till och med jobba halvtid och satsar resten av sin tid på djurets engagemang. Tänk vad mycket djurets engagemang det skulle bli om fler gör det. Det tror jag skulle revolutionera hela situationen för djur. Om vi vilja att prioritera djurets fråga lika högt som vi prioriterar våra lönearbete. Det finns de visserligen som har heltidsjobb som kanske inte har möjlighet att gå ner till deltid eller som inte vill det för det är väldigt meningsfullt arbete. De kan ju istället göra valet att ge bort en substantiell del av sin lön, kanske 10, 20,
procent eller ännu mer och ge det istället för 10 dagar till en djurets organisation. Det finns de som gör det också. Sen finns det de som engagerar sig för mycket i djurets frågan och annat ideellt arbete som bränner ut sig. Och det är inget bra för både för varken människa eller djur att vi engageras så mycket så att vi inte har utrymme för våra personliga behov, för vila och annat som människan behöver. Och där tror jag det är viktigt att vi stöttar varandra och griper in och hjälper varandra om vi ser att det är någon som är på väg att gå in i väggen, att slita ut sig. Ibland behöver man trappa ner för att sen kunna ta upp engagemang vid ett senare tillfälle. Och nu undrar jag om ni skulle vilja prata kring den här frågan. Hur kan du arbeta för djuren på ett hållbart, glädjefullt och effektivt sätt? Kan vi ta några ögonblick för det? Okej. Ja, är det någon som vill dela med sig av någonting ni pratade om? Kanske, ja. Vill du ha den här kanske? Vi snakket bare om hvor viktig det er å lage god, inspirerende mat, fordi at det er så mange myter. I hvert fall i Norge så henger vi litt etter at det er veldig mange som tror at plantebasert mat er kjedelig. Vi snakket bare om hvor viktig det er å lage inspirerende mat som er basert på planter, og at Norge henger litt etter når det gjelder det. Jättebra. Viktigt att laga god mat. Någon mer? Någon som vill säga någonting? Jag kan ta avslutning. Sen kan vi ha ett lite mer allmänt samtal kanske. Nu har vi tittat på de här 7 strategiska frågorna. Och tittat lite på vad forskningen säger kring vad som kan vara effektivt och kanske mindre effektivt. Men det finns fortfarande många obesvarade frågor som ni märkte där. Vi inte är riktigt säkra på vad som är bäst. Jag är i alla fall inte säker på det. Men jag tror att vi alla kan göra mer, att läsa lite böcker och ta till oss kunskap om, för det kommer fram hela tiden. Vi kan lära oss av också erfarenheter som djurets rörelsen ger. Och vi kan titta på forskning, kanske göra egen forskning kring vad som är bäst för djuren. Men även om vi gör det så tror jag att det kan vara frågor som förblir obesvarade. Vi kanske inte kommer veta exakt vad som är bäst för djuren. Men det finns några saker vi kan vara säkra på. Vi kan alltid vara säkra på att ha meningsfulla aktiviteter att göra så länge vi jobbar för djuren. Vi kan alltid vara säkra på att hitta roliga och viktiga saker vi kan göra. Och vi kan också veta att vi har inte levt förgäves. Att vi har varit en del av en väldigt viktig rörelse för djuren. Jag tror att alla vi människor kan bidra till en värld som gör det bättre för djuren och på sikt faktiskt leder till att djuren får alla de rättigheterna som de borde ha. Tack för att ni lyssnade och tack för att ni bryr er om djuren. Det är 5 minuter kvar. Vi har 5 minuter kvar, så att om någon har någon tanke kring djurets strategi. Ni får gärna tycka annorlunda än vad jag tycker. Ja, vad tänker du? Vill du ha den? Ja, nei, det er bare i det siste så har det vært en del sånn prominente veganere på YouTube som har kommet med ganske krasse kommentarer om hvordan de som spiser kjøtt fortjener å dø. Og så lurer jeg på,
de sier at de, altså de har fokus på helse, fitness, sånne ting. Mm. Tenker jeg, hva mener du, de skadelige for dyrevernsbevegelsen, eller de bra, altså kommer de med et godt budskap? Du undrar, de här som är väldigt, då, för det låter aggressivt, att de som ska hålla på med köttätande och annat djurförtryck ska dö. Jo, men jag tror att det är skadligt för djurrättsrörelsen, absolut. Jag tror på icke-våld som en princip i alla rörelser egentligen. Och det, där ingår hot är ett våldsamt beteende, tänker jag. Och det är ingenting som är bra. Om vi vill minska djurförtrycket i världen så tycker jag att det går hand i hand med minska djurförtryck av alla individer, inklusive människor. Och det går liksom inte ihop för mig. Och jag tror inte det heller strategiskt. Så nej, precis. Jag tror ingen bra strategi. Jag förstår den ilskan som många veganer och djurrättare kan känna. Jag tror att det är den som kommer i utlopp. För det är så himla orättvist. Det är sånt stort, massivt våld som många gör. Och det föder ilska. Men jag tror att vi gör rätt i att försöka bearbeta den ilskan på något konstruktivt sätt. Och inte använda den obetänksamt. Tack. Någon annan tanke? Ja, tänker du? Jeg går på landbruksskole og har utallige ganger hatt diskusjoner med lærere og andre om dyrerettigheter. De mener jo at jeg er helt på tur, som er vegetarianer og så opptatt av dyrerettigheter. Og de mener at det å ha kjæledyr og ta valg overfor kjæledyret sitt og velge å kastrere og sånne ting, er like ille som det å spise kjøtt og driver med köttproduktion då. Vad tänker du och andra här om det? Jag tycker ju inte det är alls samma sak. För i köttproduktionen där ses djur som en produkt och behandlas därefter. Men i hemmen, i bästa fall i alla fall, jag tror de flesta ser den som en familjemedlem som man bryr sig om. Så det säger inte jag. Sen kan man alltid problematisera vilket förhållande har vi till djuren. Vi står ju i makt liksom över dem. Men det är liknande med barn till exempel. Där har vi ju makt över barnen. Men i bästa fall så ser vi ju till barnens bästa. Och så gör vi väl med kärldjur också, tänker jag. Så för mig är det en väsentlig skillnad. Och det tycker jag du kan säga till lärarna. Men det är ju så, köttnormen är väldigt stark i vår värld. Så man kommer få kritik även från auktoriteter som lärare som vill bevara, och särskilt på ett lantbruksuniversitet som ju bygger på utnyttjande av djur. För de skulle inte kunna ha kvar samma jobb om de erkänner vad du säger, att djur ska ha rättigheter. För då skulle djurindustrin få läggas ner. Men vi skulle ju naturligtvis fortfarande ha lantbruk, men det skulle se väldigt annorlunda ut. Så därför tror jag motståndet är så starkt. Ja, finns det någon mer? Vi kanske har till för en till tanke, en fråga. Där var. Jag passerar micken. Jag har ett litet spörsmål angående vad man ska svara när man får vanskliga spörsmål. För exempel under middagar då. Och du kommer in och så sätter du med bordet med massa vänner. Så är det sånt, unnskyld, jag är veganer. Och så får du massa spörsmål och så sitter du där etterpå och tänker bara sörn. Jag skulle sagt det eller varit skickligt sagt något fint. Mm. Men så glömmer du kanske det när du sitter där och ska svara för dig själv och blir bara sån sjukt upprört och så ja, är det någon sån kan du brukar tänka på när du får alla de vanliga spörsmålen? Ja, det är en bra fråga som jag tror alla vi ställer oss. Hur ska vi göra en sån situation? Och det är en jättebra fråga att ställa sig och kanske förbereda sig för. Det blir extra svårt när man sitter och äter tillsammans. För det är svårt att säga någonting kring om de sitter och äter djur och man pratar om djur. För då blir de känsliga också av en naturlig sak. De sitter och är en del av det djurförtrycket i samma stund som ni äter. Man kan ju göra det om man känner att de ändå tycker det är okej. Okay. Men man kan också säga, är det okej okay att vi tar ett samtal om det här efteråt?
det är helt okej att säga så. Jag pratar heller gärna, jag pratar gärna om det här eftermiddagen kanske, för det känns bättre. Sen tror jag att det finns en nästan för stort fokus på liksom smarta argument i djurrörelsen. Det är inte det som kommer att, framförallt tror jag, få folk att ändra sin syn på djur och sin kost. Så man behöver inte ha alla de där smarta argumenten. Det räcker, tror jag, långt med din egen historia. Och det tror jag alla veganer och vegetarianer kan fundera kring. Men hur blev jag intresserad av djur? Hur ändrar jag min kost och varför? Och man kan, om de frågar dig om din kost och varför du äter det, ja, men berätta din historia. Säg gärna också, ja, men jag har ju varit köttätare precis som du, för det ger en gemensam grund. Ni är liksom, ni kommer från samma ställe. Och då tror jag de här barriärerna som man ofta sätter upp som försvar, att de sjunker långsamt. Och då kan den personen säga, ja, men vi är liksom samma. Hon var där jag var. Och så kanske du kan berätta, ja, men det var lite svårt i början, och särskilt när man blir ifrågasatt av andra i samhället. Men jag tycker det är så viktigt för djuren, så därför, ja, nu hur det nu låter. Det tror jag är det viktigaste, och inte ha alla expertsvar kring hur ett veganskt jordbruk ska se ut i framtiden eller exakt vilken näringsämnen som är bäst och sådär. Och ställ gärna frågor till dem också. Fast se till så att kommer ur nyfikenhet och icke-dömande, så att det blir, för de har så lätt att tro att det är dömande mot dem. Även om du inte är dömande så kan de uppleva det på det viset. Men börja, tror jag, med mjuka frågor. Ja, vilket förhållande till djur har du? Har du haft djur i ditt liv? Kanske något husdjur, kärldjur eller någonting annat? För att få dem att börja tänka kring djur. Eller vad känner du till kring hur behandlas i vårt samhälle? Ja, kanske någonting sånt. Mm. Ha, nu ska vi göra oss redo för nästa föredrag. Tack för att ni kom. Just det, har listan gått runt förresten, den här? Ja, den är där. Och på vägen ut, om ni har lust, så ta gärna ett vykort från ett år för djuren. Jag tror de ligger där på en stol innan jag går. Tack!